Lokalradions styrelse att chefen för Radio Göteborg, Bo Karlsson, ska lämna chefsjobbet. Anledningen är kabaré apropå. Arbetslösheten i Skaraborg har nu lett till att allt fler måste söka socialhjälp och nu börjar socialpengarna ta slut. Ja, styrelsen för Sveriges lokalradio beslöt alltså idag att omplacera chefen för Radio Göteborg, Bo Karlsson, med anledning av programserien Kabaré apropå, som fällts i radionämnden 15 gånger och dessutom fällts i ett tryckfrihetsmål. Karlsson borde ha ingripit och stoppat programserien. Och i protest mot det här beslutet så la personalen på Radio Göteborg ner arbetet idag. Det blev ingen sändning över Göteborg mellan klockan 17 och klockan 18. Bo Karlsson kommer att erbjudas annat arbete inom lokalradiokoncernen och beslutet presenterades på en presskonferens i Stockholm idag. Och vi har då i styrelsen efter att mycket ingående ha behandlat det här, gått igenom de olika inslagen, så har vi kommit fram till att vi idag har beslutat att lokalradiochefen Bo Karlssons förordnande som lokalradiochef upphör med omedelbar verkan. Efter de remarkabla fällningar som har varit här två gånger i radionämnden och en gång i tingsrätten, så är det klart att förtroendet för Bo Karlsson som lokalradiochef har rubbats. Styrelsen har inte längre det förtroendet. Och det är det som gör att man har idag beslutat att entlediga honom. Men ändå har ni ju under en följd av år vetat om att de här programmen sänds och vetat om vad de innehåller och till och med haft det som en ledstjärna på kurser och seminarier. Det finns mycket stora delar av hela det här utbudet som Frank Gunnarsson har gjort som ju inte har varit föremål för granskning och än mindre har fällts. Och det är klart att det finns mycket i det här utbudet som kan användas just som exempel, pedagogiska exempel på kurser. På lokalradiostationen i Göteborg var stämningen upphetsad och deprimerad. Det var den bild som de själva gav av hur de upplevt dagen. Beslutet är skandalöst och upprörande, anser de anställda. Ja, vi tycker för det första då att styrelsens beslut är farligt, framförallt på grund av att det då banar väg, tror vi, för en större möjlighet för påtryckare att komma in direkt i det redaktionella arbetet på radiostationer, tv-redaktioner inom etermedia. Jag menar, vad som har kännetecknat etermedier i Sverige, det är ju att vi är fria, oberoende och har en stor integritet. Det här ser vi då som ett hot mot den integriteten. Och det är vi väldigt, väldigt rädda för att det kommer att bli svårare att jobba som etermediajournalister här i Göteborg och i Sverige överhuvudtaget. Frank Gunnarsson, beklagar du idag att Bosse Karlsson har blivit entledigad från sin tjänst som chef? Centrala ledningen har varnat mig för att jag tidigare uttalat mig sådana här frågor. Eftersom jag inte vet vad jag i demokratins namn får säga utan att få sparken, håller jag tills vidare käften. Det är helt enkelt en fråga om pengar till mat och hyra. Så du tänker inte kommentera din roll överhuvudtaget här? När beslutet om Bo Karlssons omplacering kom så uppstod det genast tveksamheter om vem som ska ta ansvar för sändningarna i fortsättningen. Till att börja med dagens program klockan 17. Den ställföreträdande chefen avsade sig ansvaret för sändningen i protest. Och istället så åkte vice vd i lokalradion från Stockholm till Göteborg för att ta över ansvaret. Nu är klockan 17. Här ska det bli lokalradio. Men lokalradion i Göteborg förblev tyst. Det hjälpte inte att ledningsansvaret för dagen tagits över av vice vd:n för lokalradion, Lars Fritjof. Inne i kontrollrummet var det tyst och öde, liksom i studion. Där fanns varken tekniker eller studioreportrar på plats. Förvirringen var total. Vad ska vi göra nu?
Här har du slutat en del lektion. Vill ni gå ut härifrån så får jag prata med Christer Frydingen här. Varför sänder ni inte nu? Vi har lagt ner arbetet i protest mot den skandalösa inställning som styrelsen för Sveriges lokalradio har. De har alltså sparkat vår chef utan att höra honom. Och det tycker vi liknar den här öststatsdiktaturen. Så att vi har enhälligt beslutat att lägga ner arbetet till stöd för Bo Karlsson och i protest mot lokalradions odemokratiska sätt att arbeta. När togs det här beslutet? Det tog vi så fort vi fick beskedet att de hade sparkat på Bo Karlsson. Hur länge kommer ni att hålla på att strejka så här? En timme. Ni kommer att sända imorgon igen? Vi ska ha träffas efter uppehållet i eten här nu och jag vet inte vad vi kommer att göra, men stämningen är upprörd och uppretad. Vi är förtvivlade över vad som har hänt, så att jag vet inte vad som kommer att hända. Bo Karlsson själv har inte velat kommentera om